Good förmiddag allihopa. Idag är den onsdagen. Den 23 februari 2022. Efter snöstorm. Nu är det möjligt, men det ska jag hunga lite mot satsen. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. La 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 la, how much I love you. La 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 la. Tack så jättemycket från Sweden.